Anton Linde som ligger på fjärde plats efter första omgången. Och fint över turen här och är med hela vägen ner på bilden. Han står, han är dit han står, men han gör årsbäste. Han har en fjärde plats här från tidigare. Hvor är han då? 138,5. Men där tog han med 17, där 16 och där tog han med 16,5. Han har fått minus 14,5 men ett tillägg på 11. Ja, så han byts alla nu, men där ser vi att vimpern här är massa fin uppdrift som han utnyttjar. Och han skulle ju satt ett nedslag på den längden här, dessvärre så gör han inte det. Men håller det också Vasiljev, jag är väldigt skeptisk då. Ska det hållet vis-a-vis Vasiljev som har 282,6. Hvor är Tom Hilden här? Minus 14,1 så får han nog ett tillägg. Han är nummer 2, 281,3, han är ett.